Det var en kanning gjort undan fonden och efter fonden och det visar att du får ur 4,1% upp i 2,4%. Du får ur en tinklim upp i 3 tinklimer. Hur helt orsaken är till en så stor framgång? Öll framgång Jakon hon är orsaka av marknadsföring. Där vi kom in här där visar det inte. Vi sitter halvt och i hamn och två som hamnar över här så kommer vi inte vänta få några väljare utanför hamnen. Där vi kommer här och gör rätt att vi vill läsa arbete för det Stottninge och vi vill läsa arbete för det. Jag vet ett ungt på att inte. Det säger det inte om att hur snägt folk helt vill ta under Jakon. Men nu ett flocken så där minimumsflocken och det var minimumskola utbyggningar som tycker ser ut och vi där ju en minimumskola så heter skulle det allt annat lugga vara tunna chatten väljare vantar du att eller kvar förnämelse har du av undertrycka flocksins ut i samhällen och mellan era samhällsblockar en minimumskola som det första så var vi där tekniska skolan JAR och det är något som inte vill höjdalar. Här hade vi denna undankanning, här var mindre än 2% och 18 kan inte få på 14. Här får vi så från 4% upp på 20. Det ser det inte folk som inte beinledes är tillknutet till höjdalar, allugal vi har stålåkon. Och vi mäter att när utvecklingen är vid marknaden för okon ordentlig åpenlust. Jag har också något att säga för alla samfunnsbalkar. Till att det kommer inte avvarska ser ataline, men det kommer avvarska nästa ataline. Här vill jag säga att det är ganska föräldrar, eller folk som sucha ungdomar som vill göra. Vi så har räfästning. Det är det som stålåkon. Så vantar du att du eisen har stått utanför minimums och skola omkvar vi bor sig? Allt som räffar skolan och som vi alltid är bort stålåkon. Så skola i alla flokken en av studenterskola i Matterhille. Men jag löper med stadigvæk att sätta spårningen om till korrekt att bygga en skola som kommer ganska att häga en 1200 närmare på en läge och om på år på en 1500-1600 närmare. Om det inte är skillnad att vänta spårningen i alla fall en av det vi ser på lägga om vi ser studenterskolan är en skola som gott man kan samstarva innan det inte pjås att vara fysiskt samman vid innovationen.